Hallå ja, nu ska vi titta på ett riktigt fint paket från Audio-Technica. Som är världens största tillverkare av mikrofoner för övrigt. Det är ett paket med en mottagare, en mikrofon, nätaggregat, switchat nätaggregat, mikrofonhållare, en rackmonteringssats. Det ingår till med det. Och skruva här. Antennerna förstås. Nu ska jag lägga lite mer centralt i bilden här. Så där blir så fint, blir så fint. Ja. Okej. Okay. Då har vi kikat på det. Här ska vi positionera grejen så himla bra, eller hur? Här har vi den här schyssta micken. Som är verkligen förstklassig på alla sätt och vis. Den heter ATW-T220A. Och det finns antagligen någon hållare också till den här som man kan köpa extra för att ladda den här. Och här kan man dra bort förstås den här. Den kan vi dra bort. Displayen. Sådär. Och här kan man ställa frekvenser och kanaler och grejer. Här kan man scanna. På av knapp. Här på baksidan så är antennfästen här. Där. Och sen här en grej på squelchen. Så den har kommit lite närmare här. Så ser vi alla grejer. Här är omkopplare för minus 12 decibel, 0 decibel. Ground lift. Ljudnivån. Balanserad utgång där. Telutgång där. Och sen är det en matning för ström. Så man kan även driva den här från bil eller båtbatteri. Om man skulle göra det. Och här kan man se alla frekvenser och sånt naturligtvis. Så vi ska ta och faktiskt dra in lite ström i den här. Tycker jag. Vi kan leka lite här va. Om jag ändå håller på och leker i livet. Kan man leka lite här också. Livet ska vara en rolig lek. Okej, här ser vi lite grann. Man kan göra. Det är 10 kanaler man kan ställa. 10 olika kanaler. Och där kan man se radionivån. Och där ser man ljudnivån. Här kan man scanna in micken då på den kanalen. Man trycker på scanning-knappen. Så ser den ut. Jag måste se att den här micken tilltalar mig. Jävligt cool design. Och här är på av då. Så nu sätter jag på den. Där. Jag ska nog titta lite intryck. Det är vanliga AA-batterier som man drivs med. Snyggt upplägg. Här ser vi att man kan ställa vilken kanal man ska köra på. Där ska man välja kanal. Enkel att handha, det är liksom inga konstigheter. Jag får mycket svårt att fokusera tyvärr. Där har vi en serviceport. Där kan man ställa radiofrekvens, låg, high. Och där kan man, sen finns det en finjustering där.
någon sån här telefon fokusera. Ja. Så såg den ut och Audio-Technica är superhög kvalitet verkligen. Nu ser ni att den här funkar. Redan nu. Hallå. Se. Så snabbt gick det. Sekundsnabbt och hitta frekvensen. Så man kan ställa in, man kan ha upp till 10 olika kanaler, 10 olika mickar uppkopplade samtidigt. Yes, och här rackmonteringsbitarna så att man kan rackmontera den här. Och lite olika inställningar här. Så just det, så jag menar naturligtvis. Alltså antingen så kör man 2 sådana här i rackbredd. Eller också så har man en sån här 19-tums rack. Yes, yes. Ja, det var det hela. Ha det så gött. Och vad heter den då? Nu ska ta det igen då. Här ser vi. Modellbeteckningen. Audio-Technica. Yes. Hör det så gott nu då. www.billebro.se finns det på. Ja, hej.